Hallå, hallå. Just nu så står jag i hagen här. Och denna gången så ska det bli lite vatten. En vattenkopp ska vi sätta upp här till hästarna. Håller jag på att jobba med nu. Det blir nog bra. Slangen från utsidan, den går genom väggen här nere och så går den upp och så går den upp i taket. Ja, nu viker den av där uppe kanske ni ser, men tanken är att den ska gå i taket och så ska den gå bort hit. Där kommer nämligen en där ser ni den, kommer en vattenslang mitt i taket som dels går till den här hästboxen som är på den sidan. Och så en hästbox som är på denna sida. Så tanken är att skarva i vattnet där med en förgrening. Och så fixa så att den går ut. Att vattnet kan gå ut här. Och så ska vi ha någon kran här på vägen. Nu är det dags att prova att sätta på vattnet och se vad som händer. Ja, det ser ut att hålla. Jag får gå till utsidan och kolla också. Perfekt. Det håller tätt. Och det blir varmt under till här också. Jag satte ju upp den kabeln under där. Bort till en dosa och sen så går den in inomhus till en 24 volts transformator. Och så ger den värme till vattenkoppen här i botten på vattenkoppen så att det inte ska frysa. Ska jag lägga på lite isolering på själva den här slangen här också så att inte det ska frysa. Kanske göra någon liten huv här över som skyddar det och som isolerar det. Så blir det toppen. Så får hästarna lite vatten hela vintern.